God morgon allesammans. Nu ska vi göra någonting väldigt fräscht och härligt. Passar perfekt som dessert eller när man vill lyxa till vardagen. Vi ska nämligen göra en variant på citronmarängpaj. Nu tänker ni, hur många varianter kan man göra på citronmarängpaj? Jo, man kan göra flera. Det ska ni få se här. Vi ska nämligen göra en botten på en bretondeg. Man kan säga det är en sablédeg, en fransk mördeg som har mer smör, mer äggula och lite bakpulver så den blir lite puffig. Och sen ska vi också göra en citronkräm som jag kommer gå i med också mycket smör och så också gelatin så att den blir lite fastare, går att spritsa den. Och så ska vi också göra en schweizisk maräng. Så vi sätter igång med att göra citronkrämen. Och här i har jag då hela ägg, 2 stycken äggula och resterande socker. Det här ska jag värma på, hälla över här, blanda runt och sen tillbaka. Och varför jag gör så här, det är för att skulle jag gå i med äggen direkt här i, då måste jag stå och röra. För annars kommer det bränna. Och går jag i med äggen direkt i det varma, då kommer det bli äggröra. Så det man måste göra är liksom att temperera upp äggen, sen tillbaka i kastrullen och så försiktigt kan man värma på det tills det blir krämigt och fint. Men man ser ju, nu är den ju tjock och fin och krämig så här, så då är den klar. Så vi kommer hälla över den direkt så här. Och det gör man också för att den inte ska fortsätta att koka och bli varm. Och nu så går vi sen också med gelatin här i. Och de har jag lagt i kallt vatten i blöt. Och sen smör. Ska vi bara blanda runt det här tills det är välblandat. Plasta med kontakt mot ytan så man inte får någon hinna. Och sen så är det bara att ställa in det här i kylen. I alla fall 2-3 timmar så att det hinner sätta sig ordentligt. Har man tiden, gör allt det här dagen innan så blir det fantastiskt. Ja, och sablé då, jag som är så härlig och duktig på franska, betyder ju sand. Och det är just vad den här kakan är. Den blir så där frasig och härlig i munnen. Men genom att låta degen vila i kylen så blir det mycket lättare att kavla eftersom det är rätt mycket smör i den. Jag tycker att de kan bli lite så här slarviga. Man behöver inte vara exakt och perfekt för de här kommer ändå puffa upp sig. Så lite så här rustikt är härligt. Så där, nu har vi, vad är det, 8 stycken. Och resten alltså av degen, den slänger man för guds skull inte utan bara knåda ihop den lite lätt så här. Och sen så in med den i kylen så att den blir kall. Sen bara kan du kubba upp och så har du världens godaste småkakor. Men de här ska nu gräddas på 160 grader i cirka 18 minuter. Och schweizisk maräng är oftast den marängen man gör typ när man blandar i lite choklad. Det kan vara hasselnötsmjöl och så vidare. Det är ju den här som liksom blir så här stor och så lite seg i mitten och spricker upp. Men det går även så här, ska man göra maräng och vill ha någon maräng på någonting utan att behöva baka det så tycker jag det funkar jättebra med schweizisk.
Och lite citronmeliss gör det hela lite finare. Faktiskt med små enkla medel, en pajform, en liten spritspåse och en tyll som man kan spritsa maräng på, kan man få ändå så här en citronmarängpaj och se lite festligare ut, lite lyxigare och lite härligare ut. Den här är ju redo att servera nu, så jag skulle säga så här, ska man ha något kalas eller liksom som dessert, ställ fram det nu, så lovar jag att dina gäster kommer bli superimponerade. Receptet det hittar ni på köket.se. Ha nu en fortsatt trevlig lördag. Hej då!